Då ska vi se. Då kör vi igång här i fredagssoffan. Göran har tagit ut mig på äventyr igen. Och jag heter Janne Persson och jobbar som kompetenssamordnare då i Borås stad. Och idag är vi på Kärnhuset, vad nu detta kan vara. Här har vi en flicka som sitter i en liten bil, eller vad är det för någonting, Maria? Ja, det är en bil och det är på förskolan Kärnhuset som ligger på Hästra. Okej, Hästra, ja, vi tog åttans buss upp och här är vi nu. Det här är sprillans nytt alltihop, det är fantastiskt fint, Maria. Hur har förberedelserna gått till för att få den här förskolan till stånd? Ja, det startade för 1,5 år sedan och då fick jag möjligheten att ta ut 5 stycken väldigt duktiga pedagoger. Och de har varit med i en styrgrupp. De har då fått planera den här pedagogiska organisationen helt och hållet och innehållet allt ifrån vad vi ska göra till hur det ska se ut möblemangsmässigt. Du, det låter ju faktiskt som en drömscenario här alltså. Vad var den största utmaningen när det gällde att organisera upp det? Det var faktiskt att hitta det lilla trygga i det här stora. Och det tycker jag ni verkar ha lyckats med väldigt fint. Jag har gått runt här lite grann och tittat. Och hur många avdelningar är det som ni har? Vi kommer ha ungefär 140 barn när vi är fullt utbyggda. Och då kommer de vistas på 7 stycken hemvister. Just det, så heter det. Hemvister, inte avdelningar. Okej. Du, och hur många personal har du på detta då? Då kommer det vara ungefär 20-25 stycken. Och då får man också tänka på att det ingår servicepersonal. Allt ifrån våra lokalvårdare till våra fantastiska kokerskor. Okej, kokerskor. Du menar att ni har ett eget tillagningskök och lagar maten själva här? Ja, och det gör de verkligen bra. De har gått in för att det ska vara gott naturligtvis, men att det ska vara snyggt och fint. Det ska vara väldigt tilltalande. Och inte minst när det gäller grönsakerna så har de ju fått fantastiskt resultat. 2 toppen tjejer. Och då så är det mycket närodlat och ekologiskt och alltihopa där då med maten. Eller hur lägger ni upp det? Alltså de följer ju de riktlinjerna som finns i Borås stad. Så att så mycket som möjligt köper de ju på det sättet. Du, jag tänkte på det. Ni har en speciell profil på den här förskolan också. Det är ju naturvetenskaplig teknisk profil. Och bara för att inte förvilla och folk tror att vi inte arbetar med läroplanens mål så är det klart att vi gör det och att vi har leken som metod. Men vi utgår från naturvetenskap teknisk profil. Och vad innebär det då för barnen? Har ni några speciella redskap eller övningar som ni gör här då, som syftar till detta? Ja, när det gäller naturvetenskap så vill vi att de ska förstå sambandet mellan människa, naturen och samhället. Och så vill vi att de ska förstå livets förutsättningar. Och det vill vi då att de ska få pröva på genom konkreta handlingar och att de är i sin närmiljö. Och att de får till exempel så eller de får göra andra saker. Och vi har ju en fantastisk skog i närheten så där kommer de att få se naturens växlingar. Och jag såg, vi var uppe vid något vattenrum och grejer. Hur tänkte ni där med det? Jo, vi vill ju att de ska experimentera mycket. Och då kommer ju det här med tekniken in lite grann. För det, man tänker ju ofta väldigt mycket på bygg och konstruktion. Men det handlar ju också om att få undersöka och experimentera. Och kanske använda olika metoder, olika material, olika verktyg. Och det kan ju även vara vatten då. Om återvinna, om inte annat. Nu återvinner man kanske inte vatten riktigt på samma sätt. Men det är ett syfte med vattenexperimentrummet då. Ja, och sen så såg jag då, ni hade ett kreativt rum här med, där ni kunde jobba med lera och bilder och den biten också. Klippa och klistra och alltihopa. Vi har ju 3 stycken torg här på förskolan och det är våra nav. Och där finns då ett vattenexperimentrum och en ateljé för att man ska kunna använda de här olika miljöerna till olika produktioner. Spännande. Du, jag tänkte på det. Är det någonting som vi har glömt här nu när vi har berättat om Kärnhuset? Huset som sådant hade de väl idéer om att de skulle exportera och bygga på flera ställen i Borås stad, eller hur är det?
Ja, det ska byggas två likadana till. Och jag är inte riktigt säker på var, men det är sagt så. Då är det väldigt viktigt med återkopplingen här, antar jag, så att man får tillbaka era synpunkter på det här huset och kan eventuellt förändra till nästa hus. Ja, det tror jag säkert att man kommer att ta med sig. Så du har en planerad träff med lokalförsörjningen där ni går igenom de olika delarna? Ja, det kommer säkert att bli någon planerad träff. Ja. Ja, vi skickar med det till lokalförsörjningen och tar vara på de erfarenheterna som ni har här. Borås stads motto är ju, för lärande är ju då lust att lära, möjlighet att lyckas. Och jag tycker verkligen att ni verkar ha varit inne på rätt spår här och inne på det här med att barnen då får lust att lära och möjligheter att lyckas. Fantastiskt trevligt att vara här, Maria. Åker du Vasalopp i helgen eller? Absolut inte. Jag tycker att du behöver fråga hur vår personal jobbar, och jag vill verkligen framhålla det, att det är en superpersonal som är här och att de har fått gå en utbildning på Navet i entreprenöriellt tänkande, och det är just för att kunna möta nu alla de här nyfikna och kreativa barnen som ska experimentera och återvinna och odla och allt vad de ska. Ja, det såg jag, det här med entreprenöriellt. Man kan knappt säga en ordet liksom, va? Ja, man får öva noga. Du, växthus och sånt, är det aktuellt också för dig? Det kan hända att vi får det sen också. Ja, det är en fantastisk anläggning du har, och väldigt trevligt det här med att man var med från början med personalen och kunde påverka det hela. Det tycker jag låter jättekul, och de i personalen som jag har träffat här, de verkar vara väldigt tända på och jobba här och tycker att det är en fantastisk miljö att jobba i. Har vi något mer som vi behöver? Nej, men om man gör så här, att man faktiskt får möjlighet att påverka ända från början, så bygger man verkligen en bra grund hos personalen till att hjälpa barnen till lusten att lära och möjlighet att lyckas. Ja, det är härligt. Vi tackar så mycket, och jag åker inte heller Vasaloppet, utan vi går väl ut i naturen här, och vi hoppas väl på uppehåll och en trevlig helg. Så vi tackar från fredagssoffan ute i verkligheten tillbaka till studion.